video. Idag så tänkte vi vlogga. Vi ska till Valbo, det är alltså ett köpcentrum där man kan shoppa. Och i slutet av videon så kommer det komma en liten haul också. Men vi vill bara säga förlåt för att det har varit ganska dålig uppdatering. För vi har svårt att få ihop tiderna. Men vi ska försöka att göra videos på torsdagar som kanske kommer upp på lördagar. Ja. Det kan vara lite dålig kvalitet i den här videon för att vi filmar med mobil. Men det är bara för att vi inte vill filma med den stora systemkameran. Ja. Men om ni vill se den här vloggen så kan ni fortsätta titta. Hejdå! Hejdå! Så. Nu står vi här i ett omklädningsrum på Kubus. Vi vill försöka att inte filma någon som är här för det är väldigt många människor. Men nu är vi i alla fall inne i Valbo. Och tänker filma lite snuttar. Ja. Så att jag och Alicia måste så här stå på den här bänken. För att man får bara få en person. Säg. Jag tycker den är jättesöt. Alltså den är finare färg i verkligheten. Men jag tycker den är jättefin. Men jag vet inte hur mycket den kostar. Just run away with my darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run. Kaffe, ja, någonting. Lindex. Och vi har shoppat lite. Alla har köpt en tid. Jag har så växlat jättemycket, så 10 kronor. Så nu är rik. Ja. Jag fick 240 kronor tillbaka för bara så 10 kronor. Ja. Alltså det är mycket. Ja. Jag visste inte. Min väska var så här skittung och jag bara, jag tror pengarna. Ja, men nu måste vi stänga av för folk tittar. Ja. Likadana. Ja. I olika färger. Ja. Come get lost with me. Come get lost with me. Come get lost with me. With me, just run away with my darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with my darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Hey, nu är vi inne på Lagerhaus och jag har precis shoppat lite på Gina Tricot. Jag tänker köpa choklad. Det är liksom någon där så. Ja. Men förlåt att vi inte har vloggat så mycket, men ja, det är så. Nu är några dagar efteråt och vi hade tänkt att vi skulle filma halen då eller att göra halen i en separat video. Men nu så tänkte vi att vi skulle göra en hal nu istället så blir det samma video fast det är några dagar efter. Ja, och vi hann inte filma hela videon då. Så att vi fortsätter den nu. Ja. Så nu får ni se en haul. Ja, fortsätt titta. Thank you.
It's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. Vi glömde tyvärr att filma själva slutet, men glöm inte att prenumerera, likea och skriva något fint i kommentarerna. Så syns vi i nästa video. Bye! Forever, and it's all